När hon stod där i hissen och tänkte tillbaka på sitt tidigare liv visste hon att hon aldrig mer skulle hamna där. Efter att ha varit inneboende hos sin nämnd ordning, Torsten, Sture, Conny och den sista perioden hos Benny, hade hon fått nog. Hon ville inte bjuda ut sig mer. Hon ville inte ha fler tjuvnyp, spott och spä. Klockan var över 9 när Ingmarie låste upp ytterdörren. Lägenheten hade hon sedan en tid lånat av sin kompis Daisy. När hon öppnade kylskåpsdörren kände hon för första gången något i magen. Något som rörde sig. Hon stannade upp och snart igen kände hon samma sak. Fostret som sakta växte och tog form där inne sparkade för fulla muggar. Han är ivrig där inne, den lilla krabaten, konstaterade hon när hon bände av kapsylen. Hon hasade trött ut till det lilla vardagsrummet och satte sig i den svarta skinnsoffan som hon några år tidigare fått av en vän. Hon sträckte sig efter fjärrkontrollen och på tvn visades glamour och Ingmarie kände harmoni. En harmoni som strömmar ut i alla lemmar. Allt efter kapsylhögen på bordet framför henne växte. En harmoni som strömmar ut i alla lemmar. Harmoni, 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 harmoni.